Och välkommen tillbaka till min YouTube-kanal. Som ni ser i titeln så ska jag idag reagera på mina gamla gymnastikvideos. Om ni vill ha en del 2, tumma upp den här videon eller skriv en del 2 i kommentarerna så kommer jag göra det. För jag gillar att reagera videos och kolla på mina gamla gymnastikvideos är det också väldigt kul. Men nu tar vi och reagerar. Jag tänkte börja med att reagera på en video som jag släppte 17 mars 2015. Och den heter gymnastiktävling. Denna video är privat så ni kan inte kolla på den efter. Jag vet inte heller om jag kan ta in ljud för att det kan vara copyrighted musik i den. Vilket jag var väldigt bra att ha. Eller så kan det också vara så att det inte är något ljud alls i den här videon. Om jag kommer ihåg rätt så har jag nog inte ljud alls i videon. Så där är då jag och min då bästa kompis Anna. Vi gick i samma klass då och jag vet inte om vi var, jag tror inte vi var i samma gymnastikgrupp, men vi skulle ju på samma tävling, alltså regionstrampetten. Nej, men det var ja, där kör då min kompis Anna. Och ja, tränare, en av tränarna är hennes storsyster. Det var tider det. Nej, jag och Anna gick inte i samma grupp då. Jag tycker vi kan kolla på hela hennes. Hon kör. Alltså hon har ju riktigt studs i trampetten, får hon ju fram. Kommer ju jättemycket. Alltså kommer jättehögt upp. Det är ju bra. Okej. Där är då jag. Jag är 2 där då. Så att nu kör min kompis. Nej! Åh gud, vilka böjda ben. Alltså, usch. Nej, inte trevligt att se. Så där ska det se ut. Men alltså, gud vad bordet är lågt. Alltså jag är mycket högre nu. Ja. Som sagt, vi var små. Oh my god, alltså. Oh, att se alla tonerna så små. Nu ska jag då vara 3. Oj, nu kommer jag. Nu är det jag fick fel fot i tanken. Ja, men det fick jag lära mig av den tränaren som står där. Att det är bättre att hoppa och göra någonting i trapetten om det blir fel fot eller någonting. Än att bara springa igenom. Så det var bra att jag gjorde någon slags volt än att bara skita i det. Men jag kunde ju göra 6-volt såklart. Men får man fel i fottrampetten så ibland så blir det ju en big deal. Och där större big deal, för jag var ju inte sån duktig mest. Okej, nu vet inte jag när jag är, men jag borde ha skrivit det här under. Aj! Inte bra grupperad.
Okej, det var då regionstrumpetten. Jag tycker inte att jag gjorde jättebra. Mitt överslag var jätteböjda ben och böjda armar också, och det var jättedåligt. Mitt andra varv som var sträcktvolt, som jag förmodligen kunde göra ganska bra, fick jag fel på trumpetten, så den blev jättedålig. Sen min grupperavolt var liksom, jag låg liksom så här, så att den var också väldigt dålig. Så nej, jag var inte nöjd med den tävlingen. Nu tänkte jag att jag skulle reagera på en video som heter Hur du lär dig att köra rundat. Ja, när jag kollar tillbaka, bara kollar genom vilka videos jag har på YouTube, så ser jag den här och jag blir så himla... För att jag skriver ju hur du lär dig att köra rundat när det är hur du lär dig att göra rundat. Denna är publicerad 9 augusti 2015. Tja, Ellen här. Och i den här videon tänkte jag göra hur du lär dig att köra rundat. Kanske inte ett jättebra tips, förlåt för det. Och förlåt för att om det där vänstra inte är bra, för att jag kör på höger. Men, let's go! Det du måste göra först, det är att stretcha. Jag börjar med att stretcha handlederna. Jag vill bara säga att det är en väldigt fin vinkel jag har där på mina fötter. Och sen sätter jag fotlederna. Tips nummer 1. Ställ dig på handstående. Wow! Vi kan köra handstående. Oj! Sist. I händerna. Så under höger och så under vänster. Så man typ går över dem. Alltså där kan jag ju inte ha den, alltså det är jättemycket motljus och man ser inte mig, man ser typ den här delen, alltså... Okej, jag är inte riktigt en youtuber, så jag vet ju inte hur man sätter upp kameran och allt sånt där, jag ska inte tänka på det. Tips nummer 3. Jula. Tips nummer 4. Kör rundat på stötta. Alltså jag tycker den här videon är väldigt gullig. Eller vad man ska säga, jag ville verkligen göra en tutorial och vid den här tiden så kunde jag inte göra så mycket. Och detta var väl det svåraste jag kunde göra då, en rundat, och då ville jag ju såklart visa upp det och ja, det är jättegulligt. Okej, nu tänkte jag att jag ska reagera på en video som är väldigt kort. Den är endast 1 minut och 27 sekunder. Och den heter Gymnastik Tutorial Level 2. Här har jag gått in och kollat mer på amerikanska youtubers, alltså mer artistisk gymnastik. Och då har jag sett att folk gjorde gymnastik i deras level och då råkade jag skriva fel ord. Gymnastic tutorial heter det ju inte, det heter ju gymnastics. Gymnastics showing my gymnastic skills level 2 eller någonting. Men som sagt har ju level 2 här för att det är det jag kunde göra på mark. Jag kunde göra mer på gymmet eller i hallen, men här är jag bara hemma och då kunde inte jag göra så mycket.
goes till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And den var ju väldigt kort, men som sagt var det ju det jag kunde göra då, och jag spelade inte in något intro eller outro, och då blir ju videon väldigt kort för att det är inte så mycket mer att visa. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create. Jag var aldrig så bra på gymnastik, på liksom att köra på ground var jag aldrig bra. Alltså jag, under den här perioden så kunde jag göra en flicksalto på samling. Alltså det är ju inte impressive egentligen, men jag kunde göra det och jag är fortfarande stolt. Hade jag fortsatt med gymnastiken så hade jag kommit mycket längre. Men ja, jag kan ju fortfarande göra det på samling och flicksalto. Så det var ju det jag tränade, men sen så lärde jag mig aldrig någonting på ground, så... Alltså nu är jag ju väldigt bra tycker jag. Sen kan jag också göra, så kunde jag också då göra rundat flickis på ground, men eftersom att det var vinter och jag hade så mycket kläder så kunde jag inte göra det. Men under sommaren det året så kunde jag göra rundat flickis salto, nej rundat flickis på mark. Vilket är pretty impressive for me. Sista videon jag tänkte att vi skulle reagera på är den andra gymnastiktävlingsvideon jag har och den sista som jag har publicerat. Det är DM gymnastiktävling heter den. Den är publicerad 24 april 2016. Okej, här är då mitt fristående.
armar fristående ändå. Alltså jag är inte så dålig ändå. Åh! Jag kommer ihåg den, jag älskade det. Tävla fristående. Alltså det var ändå väldigt kul. Kommer hjulningen! Jag saknade. Och det, just det, den kunde inte jag. Den där lilla hoppet där. Usch, den där var jättedålig. Jag tyckte ändå fristående var helt okej. Jag gjorde några fel. Det där hoppet där kunde jag inte riktigt. Balansen vinglade jag lite på, men det gjorde ju de andra också. Och sen var det vissa som jag liksom gjorde lite väl långt ifrån vad jag skulle göra. Lite ibland lite slarvigt. Vissa slarvigt gjorde jag, men det var ändå helt okej. Nu kommer det jag på tamling. Jag börjar. Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you win. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone. Här är jag tvåa. Så här kör min kompis och sen så är det jag som kör. Men här i slutet kommer jag inte ihåg att jag skrev i det här varvet får ni gissa vem jag är, för att jag var inte stolt över det jag gjorde. Jag gör hjulning, upphopp, hjulning, passé, runda tror jag gör. Och det var inte stolt över, så att andra personen jag. Break down. I always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way to even when I'm feeling. Den här videon kommer bli jättelång om jag reagerar på fler, så jag tänker att jag ska avsluta den här videon här. Men glöm inte, om ni vill ha en del 2, på att jag reagerar på gamla gymnastikvideos. För jag har massa fler och jag skulle verkligen vilja reagera på dem. Då får ni inte glömma att klicka på tummen upp. Eller om ni vill göra det mer av er, så kan ni alltid kommentera det i kommentarsfältet. Skriva, jag vill gärna ha en del 2 eller bara del 2. Det skulle göra mig väldigt glad, för jag vill göra en till, för det här är väldigt roligt att kolla på och reagera på. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Om ni gjorde det, glöm inte att klicka på tummen upp. Och glöm inte att prenumerera på min kanal på den röda prenumerera-knappen där nere. Och glöm inte att klicka på klockan så du får notis varenda gång jag släpper en ny video och du vill inte missa det. Och jag hoppas verkligen att du kommer kolla på min nästa video. Hejdå! Oh,